Alltså det är så jäkla intens. Aldrig spelat så här intens game innan. James Bond. Ja då. Välkommen tillbaka, boys and girls. Idag spelar jag lite solo. Jag hade en tanke på att försöka på mig en challenge. Jag kallar den för The Ninja Challenge. Bara köra silenced weapons. Alltså bara silenced pistol och SMG. Jag får givetvis använda armor, HP och även traps tänkte jag. För de är ändå lite sneaky. Så alla shotguns, allting, det är bara att skippa. Så alltså, den jag fick upp nu. Förra gamet så sprang jag runt. Jag tror det var halva människorna kvar och jag hade inte ens hittat den. Det är ju det som är det lite av det svåra. Att hitta skiten man behöver först och främst. Sen när armen tickar färdigt så kör vi på nästa sån här med, bara för att få upp fullt. Här har det varit någon. Men det är fortfarande en kista här uppe. Spring igen, kom igen. Kom igen. Titta inte. Yes. Ska vi se. Hon hade ju inte tagit den sista lådan där. Och frågan är om hela Shifty är lotat. Det roliga med silence det är ju att de hör ju inte var skotten kommer ifrån. Vilket betyder att man kan gömma sig lite mer, det blir lite mer intens. Oh, Jesus. Där sprang ju en till exempel. Shit, barnet ser mig. Ser mig inte. Oh. Medpack där inne, det är ju inte dumt att ha med sig. Se, jag skulle vilja ha pistolen med. Undrar var han tog vägen. The cat's out of the bag. Han har fortfarande inte sett mig. Han har shotgun uppe. Får vi försöka ta lite range. Jag har bara 14 skott kvar med. Ja, 8 skott kvar. Yes. Kom igen, något bra nu. De gärna. Ah! Inte ens en extra sån här rackare. Det hade varit nice om man hade haft två. Skönt i alla fall, han tog ingen damage på mig. Jag vet inte varför han började heala om jag ska vara helt ärlig. Det är någon till i närheten. Det är två, eller? Men dö någon gång då! Jesus! Han överlevde mycket längre än vad jag trodde han skulle göra. Kan jag lätt påstå. Allting borde vara lootat här nu i alla fall. Så vi springer vidare och ser om vi kan hitta pickadollen med. Det hade varit så jäkla bra upgrade. Jag såg att Ali A körde en liknande challenge, men det var inte riktigt samma. Så
Därför tänkte jag tweaka den lite. Han fick en, även använda scoped AR. Och han kom femma dessutom. Jag tänkte jag skulle försöka slå det. Åh, shit, det är så öppet. Och där uppe på kullen är en. Klarar jag komma bakom honom dock när han har fight med dem där uppe, så då har man ju lite, eller rätt hyfsad position om man säger så. Det är att den här jävla stormen kommer. Så att, de har peak på mig sen från där uppe på taket. Kan bli en kill här om, man inte vänder sig om i alla fall. Ja då. Ingen pickadoll hur heller. Inte bra, inte bra. Shit, nu kommer ingen. Då tar vi den och löper. Det jobbiga är om han ser mig. Han träffar mig. Jävla tur. Fyra kills, 12 kvar. Och det är skönt för han måste flytta på sig också. Alltså det är så jäkla intens. Jag har aldrig spelat så här intens game innan. Jag har visat mig så nu kan jag bara springa. Där ligger loot. Något lila. Det kan vara pickadollen. För här inne var ju inget av värde. Och där är jättebra. Så där är folk. Ja, man inte ser mig. Det är pistolen. Och där kommer någon. Men medan de fightar så kan det fan vara värt att springa på dem. Ja då! Han träffade ju inte dåligt, kan man inte påstå. Innanför, det är inte han där borta. Han kommer close med. James Bond. Ja då, ja då, ja då, ja då. Jäkla massa lootar nu. Shields med. Jag vågar knappt röra på mig nu. Jag måste springa. Jag måste försöka ha tag i den. Lite sneaky. Springer runt här. YOLO är in. Där springer han. Men vad är sista killen då? Jag syns i den busken. Det är ju en kvar någonstans. Sitter han och trycker i en buske då någonstans?
gjort att jag hamnar närmare, nära skärmen. Jag måste hålla koll på den lite. Medan han bygger så bygger jag. Guldpistol. Nej. Han bara fortsätter bygga. Tyvärr så är det ju inte så lätt att skjuta ner ett sånt här torn med den här. Nu råkar han. Hej då! Där kom den sista. Undrar vad han har gömt sig hela tiden. Har jag någon... Det har jag fan. Undrar om han ser mig. Det gjorde han. Boom! Ninja vinsten. Etta plats, 7 kills med bara silence. Fasiken var gött. Om det skulle vara så att ni gillade denna videon så tveka inte på att ge mig en tumme upp. Glöm inte heller att prenumerera om det skulle vara så att ni gillar det jag gör helt enkelt. Ha det riktigt gott så syns vi nästa gång.